1, start. 200. Höger 4 plus över krön 100. Vänster 4 plus till höger 4 plus 80. Vänster 4 plus 80. Höger 6 över krön 60. Höger 5 över krön 80. Kort höger 6 50. Håll mitt över krön till höger 5. Vänster 5 minus över krön 120. Håll i. Vänster 4 plus 100. Kort krön 100. Litet krön 80, vänster 4 förbi vägskäl 50, höger 5 över krön, till vänster 6 över krön, till krön 60, vänster 4 minus smalt, till höger 4 plus, sten inner, vänster 5 minus över krön, höger 6 över krön 80, höger 3 plus 30, höger 3 plus är ner 30, kunde gått. Vänster 6 över krön, nyper 4 minus. Bra Martin. 60, höger 4 plus, halv lång, nyper minus 50. Vänster 5 minus, öppna halv. Den här nyper 3 plus, till kort höger 4 minus, 120. 2,30. Krön 40, sen höger 3 över krön 60. Höger 3 till vänster 6 över krön 80. Och höger 4. Höger 3 här, vänster 6 över krön 80. Sen. Höger 6, 150. Höger 6. Till vänster 5, sten inner över krön 80. Håll i. Krön 40, höger 5 minus 40. Pass upp sen, vänster 4 minus smalt. 150. Lyft, vänster 5 minus 50. Höger 4 plus 30. Vänster 4 över krön.
till höger 650. Krön 60, vänster 4 minus över litet krön 30. Pass upp, vänster 4 minus, nyper 3 förbi vägskäl vid lada 50. Vänster 4 plus över krön, öppnar 60. Krön till kort höger 4 plus 80. Vänster 5 minus över krön förbi mål, halv lång 120. Vänster 6 över krön 50. Krön höger 6 250. Och litet krön 250. Med pilarna längst fram, vänster 1 i vägskäl 100. Vänster 4 plus förbi vägskäl. Litet kort höger 4 plus till krön, pass upp till sen vänster 4 minus smalt till höger 3 som alltså öppnar över krön. Till vänster 5 minus 50. Krön och hårnhåll vänster. Lucka i vägfärd in på dåligt. Upp 40. Snyggt kört Martin, kom igen nu. Vänster 5 över krön 100. Krön 40. Sen höger 3 minus. Till vänster 4, pass upp. Sten inner. Upp till vänster 4, höger 5 minus över krön. Och vänster 4 plus. Sten inner. 80. Höger 6 över litet. Krön, vänster 5. Pass upp, krön. Kort höger 1, trångt. 40. Kort höger 2 plus, pass upp sten inner till vänster 5, öppnar över lyft, 30 kort höger 4 till vänster 4 minus 30 och pass upp vänster 1 brett trångt, höger 5 120 och vänster 3 minus sten inner, pass upp krön till sen höger 2 minus, trångt över sprätt. 60 höger 4 plus 50 och pass upp sprätt i kort höger 1 trångt omgående öppen vänster 1. Till höger 5 minus 60 höger 6 80. Plus här till kort hårnål höger. 40, vänster 2 minus över krön. Till vänster 6. Vänster 4 plus 30, höger 4, 80. Kort höger 6 förbi hus, 50 krön i höger 4 minus 40 och vänster 2. Vänster 4 halvlång nyper minus 80, pass upp höger 3 plus. Halvlång nyper 2 plus över krön 150. Vänster 3 plus öppnar 80, höger 4 minus förbi vägskäl 40. Vänster 4 pass upp nyper 2 plus. Nyper 2 plus här. 50.
Höger 5, 60, krön, höger 4, minus, nyper. Till kort vänster 4 plus. 80, krön till höger 4, minus, sten inner. Höger 2 runt hus. 50. Vänster 2 plus sten inner. Här kommer den. Och så 50 efter det. Och höger 3. Sten inner, nyper 2. Vänster 3. 80 och höger 2 i vägskäl. Mål. Ja, kom igen nu, kom igen. Bra. Halv lång till höger 2 plus 50 höger 4 minus höger 4 plus över krön 60 vänster 3 plus över krön 60 krön vänster 6 pass åt 50 öppen vänster 1 50 vänster 1 ner över krön 80 sen öppen höger 1 i vägskäl 80 höger. Höger 5 minus över krön 120. Vänster 5.